Hej allihopa och välkomna tillbaka till Jorugen. Jag vet inte om ni hör mig, det är spörregnat. Det var det jag ville visa, ja. Ja, så är det här med att prata om kanalen. Nej, inte kanalen. Ute. Jag hoppas ni hör vad jag säger i videon. Jag tror jag väldigt nära att ni ska höra vad jag säger i videon. Det är nu att regna. Nej, jag vet inte. Det är blott där. Så, då kan jag sluta lägga. Gilla, kommentera, prenumerera, gå ut och prenumerera. Så missar ni aldrig nästa video. Och tråkigt väder. Ja, jag vet. Hej då.